Färjet, garn och tågkrasch. Vad kan de ha gemensamt? På Medicinhistoriska museet har vi föremål i många olika materialkategorier. Trä, glas, metall, gummi, ben, blandat. Men själv blir jag extra nyfiken när det handlar om textil. En dag hittade jag detta garnnisten på en hylla bland lådor med mikroskop, elapparat och glasögonsprövningslåda. Jag grävde djupare i skåpet och hittade detta. Och när jag öppnar lådan, kolla, vad kan detta vara? Och varför finns det på Medicinhistoriska museet? Visst håller sjuksköterskor och inneliggande på sjukhuset på med broderi som sysselsättning, och vi har exempel på detta. Har lådan hamnat fel i magasinet? Ledtråden finns på pappret i lådan. Dessa garn har använts för bedömning av färgblindhet. Min instinkt att sortera efter färg var någorlunda på rätt spår. Färgblindhet kallas även för daltonism efter fysikern och kemist John Dalton, som själv var färgblind och beskrev sitt tillstånd i detalj redan 1798. Bilderna till höger visar hur någon som lider av färgblindhet upplever färger. Ovanpå hur en med så kallade normalseende ser färger och under hur en med röd-grön färgblindhet ser. Längst ner hur personer med blå-gul färgblindhet upplever färger. Färgblindhet är oftast ärftligt, kopplade till X-kromosom. Och det uppskattas att 8% av män drabbas globalt jämfört med bara 0,5% av kvinnor. Trauma eller sjukdom kan också orsaka problem med färgseende. Fritjof Holmgren var Sveriges första professor i fysiologi och upptäckte näthinnans elektriska respons på ljusintryck. Han var vän till Hazalius, skapare av Skansen, och pappa till 8 barn tillsammans med hans fru Anne Margaret, som senare blev aktiv i rösträttsrörelsen. Sveriges första järnvägsolyckan skedde den 15 november 1875 i Lagerlunda utanför Linköping. 2 nattåg frontalkrockade. 9 personer omkom. Nästan ett år senare skrev Holmgren till järnvägsstyrelsen om att han trodde att orsaken till olyckan var färgblindhet hos personalen, vilken ledde till att de misstolkade signalerna. I hans bok om färgblindheten skriver Holmgren om att han redan förut av rent teoretiskt intresse uppfunnit ett provmetod. I juni 1876 fick han tillstånd att undersöka 2220 försvarsmaktsanställda. Och 14 juli 1876 presenterade han metoden på Nordiska läkarmötet i Göteborg. Mötet föreslog att undersökningen till upptäckandet av färgblindhet borde införas vid järnvägar och vid lots, fyr och sjöväsendet som ett standard anställningsprov. Holmgren valde färgade garn som annars användes i hantverk. I och med att det var lättillgängligt, fanns i många olika färger och nyans, är jämnt färgat, reflekterar inte och förstås eller andas inte genom hantering. August Seebeck, en tysk som 1837 hade utvecklat en test med 300 styck färgade papper, hade redan föreslagit användning av garn. Holmgren är den som utvecklade metoden. Han hade som mål att ett enkelt test som skulle hitta problem. Att gå djupare och förstå grad av problemet var enligt honom inte nödvändigt. Hur går utredningen till då? En härva av testfärgen läggs åt sidan och testpersonen uppmanas att välja de andra garnhärvor som mest liknar detta i färg. Personen som till exempel har röd-grön blindhet väljer även röda nyanser som matchning till grön. Det finns andra upplag, också från vår samling. Patienten kunde peka eller använda siffror och bokstavkombinationen istället för att namnge färgerna eller plocka själv. Kartan till höger utvecklades av Day, verksam i Berlin samtidigt som Holmgren. Rad 8 och 10 är så kallade unicolored. De har samma färg i olika nyanser. Om patienten svarar att färgerna i 8 och 10 är detsamma, då är hen
färgblind och har svårt att skilja grönt och röd. De som är färgblind kan inte heller skilja de olika färger i varje rad. Trots motstånd till tekniken och ifrågasättning av dess pålitlighet blev färgsinnes undersökning inom kort obligatoriskt vid järnvägarna och inom sjöfarten, såväl i Sverige som i andra länder. Hur påverkas då vardagen idag för den som har färgblindhet? Här till exempel. Det blir lätt att den drabbade äter en omogen banan i och med att de inte kan åtskilja grön från gul. Det blir även svårt med sportskläder. I den match är det svårt att skilja åt sitt eget lag från motståndaren. Vill du veta mer om färgblindhet rekommenderar jag dessa länkar.